Ekströms nyponsoppa känner Peter igen sen förut, och när han ser samma trevliga Ekströms gubbe på nästa paket anar han idel godis. Lena har ätit raggmunkar på skolbespisningen och gillade dem. Mamma vill också gärna pröva dem eftersom hon förut knorrat över att behöva riva en massa potatis till raggmunkar. Men nu går det ju så här lätt. När pulvret väl har vispats ner i vattnet får smeten stå och dra några minuter, medan stekpannan blir lagom varm, alltså inte för het. Lena lagar under tiden efterrätten Ekströms snabbnyponsoppa. Ett lätt uppdrag och roligt. Klart för gräddning, rör om smeten och grädda tre åt gången. Raggmunkarna är godare när de är små, då är de också lättare att vända. Glöm inte att röra om i smeten mellan varje gräddning. Att servera fläsk till de frasiga raggmunkarna, eller också lingon, tycker man är gott i den här familjen. Och till nyponsoppan tar man en klick vispgrädde eller vaniljglass. Sockerskorpor eller mandel är inte så dumt i heller. Apropå nypon, har ni tänkt på att göra nyponte till morgondryck eller mellanmål? Ett härligt vitamintillskott och så enkelt sen. Utom nyponsoppan har Peter också andra favoriter bland efterrätterna. Till söndagsmiddagen lagar mamma snabbt i kall mjölk en marsansås på snabbmarsan, så god att det snarare blir vaniljsås med äppelpaj än tvärtom. Det är bekvämt att kunna köpa mat till en sån här nästan färdiglagad middag, där fabrikanten stökat undan det omständliga och tidsödande förarbetet. Husmor behöver bara laga till maten och göra goda och roliga variationer. Moderna tekniska hjälpmedel i hushållet är självklara i den här familjen. Philips elvisp är en behändig hjälp, på ett ögonblick klar att använda. Stick bara in de två visparna. Och sen är det så enkelt att göra till exempel potatismos. Man sätter ner visparna i grytan innan strömmen knäpps på. Och stänger av innan de lyfts ur. På ett par minuter har vi fått ett lätt och poröst potatismos till en god vardagsmiddag. Och till söndagens festliga fiskrätt gör vi lika snabbt och effektivt en härlig majonnäs. Lena ska överraska lillebror Peter med egenhändig tårta på födelsedagen. Först sockerkaksmeten så här enkelt med Philips elvisp. Den förser henne också med skummande vispgrädde. Och simsalabim, tårtan klar. Vad glad Peter ska bli. Glad är också mamma över att det bara är själva visparna som behöver diskas. Också priset är en glad överraskning, eller hur? Riktpris 75 kronor bara. I linneskåpet har nu färgen dragit in för att ge krydda åt badrum, kök och sovrum. Sovrummet, ja. I den här familjen bäddar man lättare med nyheterna dra på och påslakan. Och det ser glatt ut med färg. Färg som dessutom är kokäkta. Gamlestadens dra på-lakan av amerikansk typ har formsydda hörn så att man på ett ögonblick drar det på madrassen. Sen ligger det alltid lika stadigt och slätt. Vi slipper strängt taget den dagliga bäddningen. Dra på-lakanet krymper inte i tvätt och är lätt att vika och mangla efter bruksanvisningen på förpackningen. Som överlakan bäddar vi här med gamlestadens regnbågsrandade påslakan. Praktiskt för att det skyddar svårtvättade filtar eller täcken. Och så blir sovrummet mer hygieniskt och dammfritt. Och de här öppningarna i follen tjänar dubbla syften. Det är lätt att rätta till filter när man bäddar och det bildas inga luftkuddar i lakanet vid maskintvätt. En specialkonstruerad ficka håller filten på plats. Gamlestadens påslakan har rejäl längd, hela 220 cm. Med den här kombinationen av drapålakan och påslakan klarar också barnen lätt av bäddningen och det blir roligare att bädda. Lena tycker förstås särskilt om de läckra färgerna i Gamlestadens påslakan som piggar upp och ökar trivseln. Regnbågsnyanserna gör sig väl även i Gamlestadens ljuvliga frotté, som finns i vackra mönster och fräscha färgställningar.
Här får till exempel varje medlem i familjen sin färg. Och så kostar det inte mera med färg. Hemmets medicinskåp bör finnas i köket. I badrummet kan medicinerna ta skada av fuktig luft och etiketterna kan lossna. Medicinskåpet ska vara låst. Mediciner ska förvaras oåtkomliga för barn. Mot värk och vid förkylning använder hela familjen Dispril. Ett modernt läkemedel som ger snabb hjälp och är skonsamt mot magen. När en Dispril-tablett löses i vatten bildas ett smärtlindrande ämne som snabbt tas upp i blodet och som verkar länge. Inga olösta partiklar skadar magen. Dispril kan tas oberoende av måltid. Hur är det med husets unga dotter som skulle på skiva? Hon verkar knappast på festhumör. Men det är ju typiskt, just när man ska ut på något roligt måste det förstås vara dags för mens. Här är det influensa på gång. Dispril är lätt att ta, inte minst om man har svårt att få ner tabletter. Men bara en tablett för barn. Och se till att små feberpatienter inte får springa upp, även om de skulle känna sig aldrig så pigga efter en stund. Följ noga doseringsföreskriften på asken. Dispril är tack vare den praktiska och hygieniska folieförpackningen lätt att ha med överallt. På arbetsplatsen. I fickan. På resan. Det finns två slags Dispril. Dispril utan kodin, mot värk och vid förkylning. Mot svårare smärtor finns Dispril med kodin. Men kom ihåg, kodeinpreparat måste användas med försiktighet. De får aldrig ges åt barn utan läkares råd. Dispril både med och utan kodein måste för barnens skull vara inlåsta. Och hur känner sig nu den unga damen när Dispril-tabletterna gjort sin verkan? Jaha, ett par Dispril i reserv i handväskan och sen kan du bära iväg till en riktigt trevlig kväll.